Vad var det vi hörde där, Bill? Det lät jätteudda. Det lät som en blandning av en typ flaggstång och en ja, men någonting i Star Wars. Exakt, tankarna går ju till Star Wars. Det är lätt att tro att det var ett par stormtroopers som pepprade med dålig aim i någon Star Wars-film. Men det var det såklart inte. Ljudet vi hörde kommer från jorden. Det är så här låter när man släpper en isbit i ett jättedjupt hål som har borrats i Antarktis. Hej och välkomna till Intergalaktiskt, en podcast om rymden som görs av ny teknik. Jag heter Bill Borå och med mig är Viktor Krylmark. Hej! Idag ska vi prata om liv i rymden och lite särskilt om en grej som kom upp till ytan igen för några år sedan. Finns det liv på Venus? Frågetecken, frågetecken. Är du taggad, Viktor? Ja, men det här vill man ju veta mer om. Finns det det? Minns du när det kom en nyhet där? Jag tror att det var 2020. Lite vagt, faktiskt. Ja, inga detaljer så, men jag minns att det har varit snack om det. Mm. Men bra, du kommer få en recap under avsnittet. Perfekt. Men på samma sätt som vi kanske då inte är ensamma i universum, så är inte du och jag ensamma i dagens avsnitt. Vi har kallat in experthjälp. Jag heter Natasha Lee och jag är forskare. Och framförallt forskar jag då i mikrobiologi, och det är ett fantastiskt ämne för det omfattar allt från livets begynnelse på vår planet till ut i rymden. Så liksom, mikrober i alla möjliga, omöjliga och möjliga ekosystem, och till och med vilka möjligheter finns att hitta liv ut i rymden. Och det är senare ett forskningsområde som då kallas för astrobiologi eller rymdbiologi på svenska. Lite kortfattat kan jag nämna att Natushka har disputerat i miljöbioteknik vid Lunds universitet. Hon har forskat utomlands, främst i Tyskland där astrobiologin kom in. Och nu senast har hon varit vid Umeå universitet. Men hon berättade att hon ska vidare till Uppsala nu och till en forskargrupp som håller på med exoplaneter. Men idag så kommer Natushka alltså ge oss några svar kring liv i rymden. Har du stenkoll på vad en rymdbiolog sysslar med, Viktor? Jag visste inte att det fanns, så det kan jag inte påstå. Men vilket spännande område hon verkar jobba med. Det låter jättekul tycker jag, men det är inte direkt självklart vad det är man gör för mig. Det känns som att det är ett väldigt brett ämne på något sätt. Så här beskriver hon själv. Och där kan man göra allt möjligt. Det är helt fantastiskt. Och det fantastiska är också att det är väldigt tvärvetenskapligt. Och det omfattar egentligen alla forskningsområden som vi har på vår planet. Allt från liksom grundforskning till teknologi, till astronomi och så vidare. Och det handlar ju om väldigt djupa frågor också. Som till exempel livets ursprung. Var kom det ifrån? Hur har livet uppstått? Har det uppstått på jorden? Eller har det kommit utifrån rymden med någon meteorit? Och man kan göra allt möjligt här. Det är att för att liksom förstå vilka mikrober som finns på vår egen planet och som då lever i extrema ekosystem som liknar ganska mycket de extrema förhållanden som finns på vissa himlakroppar i vår solsystem och kanske också utanför. Och då handlar det bara om att liksom hitta vem kan leva då under syrefria förhållanden. Vem lever i kokhett vatten eller på is eller på giftiga ämnen. Världens bredaste ämne, helt enkelt. Ja, precis. Kul att varje dag gå till jobbet för att försöka ta reda på livets ursprung. Exakt. Och typ, om man då hittar liv någon annanstans, det är ju exakt samma jättefråga som den vi har på jorden. Liksom. Det är liksom livets ursprung, fast någon annanstans. Men också livets ursprung här, det är ogreppbart på något sätt. Ja, det är det. Jag kom att tänka på björndjur där, när man började prata om vilka som lever i kokande vatten och allt det där. Just det, sådana djur som är liksom de här som, eller mikroskopiska organismer eller vad man nu vill kalla det, som klarar de här miljöerna, de är nog jätteintressanta just för rymd- eller astrobiologer då. Men frågan är om de uppstod på jorden först, det vet inte jag. Eller om mer simpelt liv har utvecklats till det här väldigt tuffa som klarar sådana miljöer. Ja, det är en bra fråga. Men som jag sa så ska vi gå in lite på just Venus. Så innan vi
går in på den nyheten som kom 2020 så kör vi en liten bakgrund om planeten. Venus är en stenplanet, precis som jorden, och ligger ett steg närmare solen än oss. Venus är också ungefär lika stor som jorden, vilket gör att den är ganska intressant att forska på. Däremot så snurrar Venus väldigt långsamt runt sin egen axel. Ett varv tar 243 jorddygn. Och sen så tar den sig runt solen mycket snabbare på 225 jorddygn. Och Venus snurrar dessutom baklänges, alltså i motsatt riktning jämfört med sin bana runt solen. Och det är bara Venus och Uranus som gör av planeterna i solsystemet. Otroligt vad långsamt den snurrar. Och också kul att den går åt andra hållet. Det är kul att föreställa sig att den skulle vara exakt som jorden och att liksom allt bara är precis tvärtom. Ja, förr i tiden så liksom innan man hade kunnat forska ordentligt så var det ändå många som skildrade Venus som någon sorts livfull djungel med massor av spännande djurarter. Sen kom forskning, man förstod att det är över 400 grader varmt på ytan. Det är också ett väldigt högt tryck, nästan 100 gånger lyfttrycket vid havsnivå på jorden. Inte jättetrevligt. Så det var lite förvånande när det 2020 lät så här i Nyhetsmorgon. Igår presenterades vad som beskrivs som århundradets vetenskapliga framsteg. Det finns möjlighet för liv i vår nära rymd. Ja, och det är eftersom fosfingas upptäckts i Venus atmosfär. Det här enligt brittiska Royal Astronomical Society. Ringer du några klockor mer nu då? Nej, faktiskt inte. Nej, men så det var att man hittade då tecken på att det skulle kunna finnas fosfingas i Venus atmosfär. Och det här är i vissa lägen en indikator på liv. Och forskare rapporterade det här och väldigt många medier plockade upp det här och blev kanske lite väl överexalterade. Jag minns att det i flera tidningar förekom små tecknade gröna gubbar bredvid texter om fyndet. Så de liksom, klassiker. Ja, men exakt. Det är väl så man vill porträttera liksom att man har hittat någon sorts utomjordiskt liv. Det går lite långt kanske. Ja, det är önsketänkande. Det är ju så vi vill att det ska vara. Att det ska bli Mars Attacks minus skräck. Liksom. Ja, exakt. Kanske bara att Mars Attacks, fast de är kvar på Mars. Ja, precis. Och inte kommer hit. Men det här sa Natushka om upptäckten. Ja, alltså det finns jättemånga aspekter här från det. Och det här är ett utmärkt pedagogiskt exempel på vissa hur vi hanterar bristfällig kunskap. Och också att man i media alltid vill förenkla saker. För forskarna är det mycket mer komplext. Vi påstod aldrig 100% att det är liv. Utan man sa att man hade då hittat en indikator som man har funderat på, inte bevisat, att det skulle kunna vara en möjlig faktor för att påvisa liv på en annan planet. Och då ska man tänka på att vi har ju två möjligheter att liksom försöka påvisa om det finns liv någon annanstans. Det ena är att åka dit och ta prov, och det är mycket lättare. Och om man inte kan åka dit, ja, men då måste man förlita sig på andra metoder. Och då brukar det vara olika tekniska metoder som bygger på spektroskopi och sånt där. Man mäter då på lång distans olika kemiska komponenter. Det är ju vår viktigaste metod. Och med det kan man då påvisa vatten, syre och andra saker. Och sen också gaser förstås. Och där finns en hel rad komponenter som skulle kunna fungera som indikatorer på liv. Och fosfin är bara en av flera andra. Och fosfinet, det är lite speciellt med det, därför att man säger ju att det kan inte bildas under biologiska betingelser, under vissa fysikaliska betingelser. Och tyvärr är det så att media har förenklat det väldigt mycket, därför att fosfin kan faktiskt bildas under abiotiska betingelser, alltså icke-biologiska betingelser. Men då måste det vara väldigt hög temperatur och andra extrema fysikaliska betingelser. Vi kan till exempel faktiskt hitta fosfin på Jupiter, till exempel i vårt eget solsystem. Så det är ju inget, det är ingen som diskuterar, vi har hittat liv på Jupiter, va? Så synd om forskarna. Typ så här, sitter i sin kontrollerade miljö, tar reda på så här, shit, vi har hittat en indikation på att det kan finnas liv på Venus. Så skickar de ut typ ett pressmeddelande som når en halvtrött nyhetschef på typ, inte vet jag, Expressen. Som typ så här,
kanske läser lite högt på redaktionen. Bara, ja, men de kanske har hittat liv på Venus, vilket landar hos någon annan som är lite så här trigger happy. Bara, va? Har de hittat liv på Venus? Bara, ja, men det står här. Det är indikationer. Fram med de gröna gubbarna! Det är faktiskt precis så jag tänker mig att det går till också. Och när Turska beskrev det medan vi pratade som viskleken, liksom, hur media liksom, ja, men någon säger till någon som säger till någon och så bara förvrängs det jättemycket. Ja. Så jag tycker det var en bra liten pjäs du satte upp där. Ja. Varsågod. Så det hon säger då är ju att det finns processer då fosfin kanske uppstår biologiskt, men det finns också processer då det kan uppstå av helt andra anledningar. Exakt vad vet man inte. Så det är väldigt hårdraget att gå direkt på liksom stora trumman. Man kanske ska vara lite skeptisk när det kommer sådana nyheter. Men om vi kollar vidare då. Tror du att det är lätt eller svårt att hitta liv? Ja, svårt. Men vi lyssnar lite mer på Naturska. Och det är ganska svårt. För vi har inte ens en riktigt bra databas för vår egen planet. Och faktum är att vi har egentligen bara utforskat en väldigt liten del av vår egen planet. Så man brukar säga att liksom av mikroberna så har vi kanske bara utforskat 1%. Vi har utforskat lite mer av komplexa livsformer. Men även där har man ju postulerat att om vi skulle kartlägga allt liv på vår egen planet, liksom komplexa livsformer, växter, djur, svampar och så vidare, då skulle det ta nästan 400 år. Mm. Och för bakterierna skulle det ta 16 000 år. Så ja, uppgiften att hitta liv i universum känns så svår när vi har så dålig koll på vår egen planet. För 400 år för att kartlägga alla större livsformer. Det känns ju som att det är något vi redan borde ha lyckats göra. Ja, alltså precis. Varför började de inte med det här för 400 år sedan, undrar jag. Men man kanske gjorde det, men då fanns det ju andra djurarter också. Det dör ju och kommer nya. Och ja. Man vet ju inte riktigt, förstår väl inte hur alla processer och så fungerar. Och det här är ju också ett jätteproblem när man ska ut och leta efter liv i universum. För vad är det för liv man letar efter? Om vi är för trångsynta och bara tänker ja, men det ska se ut precis som på jorden, då kanske vi missar helt självklara andra sorters liv som vi bara inte känner till. Så jag fick faktiskt ett ganska roligt exempel här från Naturska. Nu har jag byggt upp att det här ska vara kul, så nu måste vi skratta sen. Jag förväntar mig ett loll. Jag brukar ta upp det här exemplet. Det är som åker till Sydamerika och förväntar sig att hitta den Anders Svensson. Och det är klart att ingen kommer hitta Anders Svensson där, men det finns ju ändå människor där. Så vi måste liksom tänka mycket bredare än vad vi har gjort hittills. Vad tror du? Kan man hitta Taco Anders? Du har den Anders Svensson de menar, eller? Nej, det tror jag inte. Men det gör det ju lite roligare. Om det... Ja, är han någonstans så är han väl där. Det kanske är det. Det kanske är en helt, helt fel sorts metafor att använda. Ja. Men det var kul. Så om livet inte liknar det vi har på jorden, så är det ju också väldigt svårt att veta vad vi ska leta efter och vad vi kommer hitta. Och på liknande vis måste det också ske vid rätt tidpunkt. Tänk om liv inte har uppstått än på en planet. Vi kanske ser att det här är en vattenfylld värld, men ja, det har bara inte börjat några sådana processer. Livet kanske har dött ut. Då ska vi ju leta efter fossiler eller rester av biokemiska komponenter istället. Så det är inte så lätt som att... Ja, men man måste ju verkligen ha lite flyt med det här. Låter så. Men tillbaka till 2020 och fosfinet. Har forskningen fortsatt och vad har man kommit fram till? Vad vi vet från vår egen planet. Vi kan också hitta fosfin på vår egen planet. Men här på vår egen planet så vet vi att, eller vi antar att det förmodligen bara kan bildas av vissa mikrober som lever i syrefria miljöer. Men tyvärr vet man också där väldigt lite om mikroberna där. Så vi har otroligt få fakta kring hur egentligen den här fosfin bildas mikrobiologiskt. Och faktum är det att forskarna som publicerade den här studien då 2020, de drog nog lite förhastade slutsatser. Och sen var det flera andra forskare som upprörde det här och utvärderade en massa
ja, de gjorde en massa utvärderingar och så kom de fram till att det var en förhastad slutsats. Det kanske till och med inte ens var fosfin och det kanske var svaveldioxid eller sånt där. Så diskussionerna går ju heta ännu kring det här temat. Vi kan nog sluta oss till att det var nog inte liv. Eller så var det liv. Vi behöver veta lite mer, helt enkelt. Ja. Men jag tycker också att det verkar som att vi behöver veta mer om vårt eget liv här på jorden. För tydligen förstår man inte ens processerna som sker här. Vilket är lite intressant också. Så här säger Naturska om det. Så att oavsett vad vi gör så, och vilka prover vi tar och vilka resultat vi får, så kommer du hjälpa till att bygga ut vår databas. Och det är vad vi verkligen behöver för att kunna liksom kartlägga universum mycket bättre. Det är bättre databaser så vi faktiskt vet vad det är vi analyserar eller vad det är vi missar. Och jag kan ta ett roligt exempel på det här. Vi pratade innan om det här med bioindikator. Man vet ju till exempel att det produceras ungefär 200 000 naturliga substanser på vår egen planet av de livsformer som finns. Förmodligen är det mycket mer, men allmänt sett så där. Men vi kan mekanismen för hur de produceras, bara för en bråkdel, alltså knappt 3000 av dessa, kan vi, har vi förstått biologin bakom det hela? Huruvida de produceras faktiskt biologiskt eller inte. Och då betyder det att vi saknar info för 197 000 substanser huruvida de bildas biologiskt eller inte. Så vi har jättestora problem med att påvisa liv på vår egen planet, om jag får skämta lite. Ja, så liksom 197 000 olika processer känner vi inte till. Vi känner till 3 000. Diffa lite. Exakt, det känns som ett helt omöjligt liksom, uppdrag på något sätt att kunna då kolla på avstånd, vilket det oftast är på en planet eller en exoplanet. Och visst, man kanske ser att men här finns det en indikator för någonting, men vi har absolut ingen aning om vad som kan ha skapat den. Liksom. Då ska man ju ha flyt att det är just samma sorts liv som vi känner till och som vi vet hur det fungerar. Mm. Men om vi kollar då på det här andra alternativet, om det inte är på avstånd utan om vi faktiskt är på plats. Typ att vi har instrumenter på andra planeter som Mars. Perseverance är ju där. Ja. Kan inte de hitta liv då? Vi har lite svårigheter där också, visar det sig. Även där är vi inte säkra på om det är 100%. För att ibland måste man gå väldigt djupt ner i marken för att hitta någonting. Och dessutom måste ta otroligt mycket prover. Det är till och med så att på vår egen planet, om vi ska ta prover från väldigt näringsfattiga akvatiska områden, då kan man behöva kanske flera tiotals liter, 100 liter och sånt där. Och ingen av de här sonderna processar så många prover. Så nej, man ska ha lite flyt där med. Jag tycker att det låter lite deppigt. Liksom. Man har ju varit lite hoppfull ändå när vi har haft så... Hur många rovers har vi där uppe nu? Är det 2 eller 3 på Mars alltså? Jag vet inte. Det är väl... NASA har väl Perseverance och Curiosity, va? Ja. Och sen har vi en liten helikopter som åker runt. Ingenuity kanske. Och sen har ju Kina en rover också. Har de? Jag tror till och med vi har skrivit lite om den. Jag har för mig att den stod still ganska länge nyligen. Jag vet inte om det var med flit eller om den har tappat kontakten. I alla fall, svårt att hitta liv. Om det inte är de här gröna gubbarna då, som flyger förbi och vinkar. Exakt. Men vi letar ju ändå. Vi ska ju försöka hitta det här. Det är ju ett stort mål för väldigt många forskare. Så om vi hoppar tillbaka till Venus så kan vi kanske gå in lite på planerade expeditioner dit. Det hade du kollat lite på. Ja, precis. Jag har ju faktiskt det. Det är ett helt gäng som är på gång. Jag ska dra några stycken lite snabbt där först. Vi har Da Vinci Plus som är ett NASA-projekt som ska upp 2029. Vi har Veritas som också är ett NASA-projekt som ska upp 2031. Och så har vi Envision som är ett ESA-projekt som ska upp 2032. Så att det är 3 stycken. Sen så har vi också ett som kallas för, lite osäker på hur det uttalas, men jag säger foton. Vi antar att det heter typ foton kanske. Stavas P-H-O-T-O-N. Och det som är intressant med det är att det är den första liksom privata expeditionen till Venus. Vi har skrivit en del om den på Ny Teknik. Och det är, vad heter det, Rocket Labs som ligger bakom den. Men apropå det jag pratade om lite, att man måste ha tur,
så måste den här ha extrem tur för att den har bara 5 minuter på sig att se om det finns liv på Venus. Okej, och sen typ kraschar den in i planeten eller något? Ja, jag tror att den... Ja, exakt. Eller det är ju också... det är varmt, det är högt tryck. Vi har väl inte jättebra teknik för det här, så om man har tagit sig dit och ska in och leta liv så går det väl snabbt innan man... Sen är man körd. Precis. Så det är någon sorts engångspryl som man har hemma. Som man bara så här använder och sen kastar. Exakt. Men vi hoppas att den har tur såklart. Ja, självklart. Sen så har jag kikat lite ytterligare på ett exempel som är kul. För att där finns det med svensk teknik. Då är det då nästa år som är planerat för den indiska rymdorganisationen ISRO. Som ska skicka upp en satellit till omloppsbana runt Venus. Och syftet med det här uppdraget är att undersöka Venus magnetosfär. Och en viktig del av det här arbetet kommer att utföras av det här svenska instrumentet som heter Venus Neutrals Analyzer. Uppskjutningen av satelliten som heter Chukrayaan 1 är planerad då till december 2024 och resan till Venus tar 6 månader. Och väl där så är det tänkt att den ska hänga runt i omloppsbana i ett år. Ja, jag vill bara kommentera på att du tvekade mycket mer på att säga foton än att säga Chukrayaan. Det är ändå internationell. Man är väl internationell, ja, precis. Ja. Jag hade övat lite på Chukrayaan, ska jag erkänna. Men ett mål med det här uppdraget är också att förstå varför jorden och Venus har utvecklats så olika över tid, eftersom, så som du sa förut, det är ganska lika planeter. Och bortsett från att de snurrar åt olika håll och snurrar olika snabbt och så vidare. Men det här svenska instrumentet då, ja, det är utvecklat av Institutet för rymdfysik och är en del av ett större instrumentpaket ombord, så att det är inte bara det här svenska paketet utan eller svenska instrumentet, utan det är ju massa olika instrument med. Ja. Dock ska sägas att det här instrumentet som ska med, VNA som vi kallar det nu. Det byggs i Indien, men det är liksom en exakt kopia av det som IRF har utvecklat för ESA. Ja, okej. Okay. Så det är något som man har liksom testat tidigare via ESA då? Och sen. Exakt. Det här instrumentet ska hur som helst fördjupa våra kunskaper om Venus atmosfär och dess växelverkan med solvinden. Det har vi pratat om lite tidigare i Jupiter-avsnittet, att förstå just hur magnetosfärer fungerar. Det är ju bra för... liksom, forskning om liv också, eftersom att magnetosfären skyddar ju från solvinden som kan vara problematisk och från liksom, ja men, olika sorters högenergetisk strålning som kommer. Mm. Så det är ju bra att ha koll på hur den fungerar. Det är starkt lyssningstips. Jupiter-avsnittet som var det förra avsnittet. Det håller jag med om. Då kanske en kort sammanfattning är på sin plats innan vi släpper er för den här gången. Vi har alltså inte hittat liv på Venus. Man såg kanske en möjlig indikator på liv som kallas fosfin. Men den kan också ha varit något annat. Behöver inte ens ha varit fosfin och det kan ha uppstått helt abiotiskt. Rymdbiologi eller astrobiologi är svårt och innefattar i stort sett allting. Det finns också etiska aspekter som Naturska tog upp. Om vi nu kan till exempel kolonisera Mars, bör vi? Tänk om någon hade koloniserat jorden innan vi kom till. Då hade vi aldrig kanske blivit människor. Är det schysst? Intressant tanke faktiskt. Ja. Sen har vi språkaspekter. Om vi stöter på liv, hur ska vi kommunicera? Det här avsnittet kanske väcker lite fler frågor än svar. Och även om vi inte kan garantera att det blir liv vid de kommande missionerna till Venus eller till Jupiter och dess månar eller andra planeter, så kan vi avsluta med en mer positiv syn på det. Så ingen av oss kan garantera att det kommer att vara precis, att vi kommer att hitta säkert någonting. Men vad som är säkert är att vi kommer att hitta någonting som är väldigt nyttigt och som vi kommer att behöva för framtiden för att förbättra det hela. Så... även om vi inte hittar liv så kommer det göra att framtida missioner och uppdrag kommer bli mycket bättre. Så tack för denna gång.
Och glöm inte att prenumerera och höra av er med eventuella frågor eller rättningar. Hej då! Tack, tack. Hej då!